Oh baby, vilken smäll! Woo! God och glad, eller? Dörren kan öppnas. Precis så ni ska vara. Han är otrolig alltså, än idag. Och det kändes fint. Men hur gick det då? Barriär provis 80-65 km i timmen. Föraren, du är helt okej. Ja! Klar! Eller? Ja, jag kände det också. Men det är klart, bältet tog rätt styrk. Och airbaggen också. Tålmannen. Tänk att han är ungkarl fortfarande. Ja, jobbet går före allt. Down, down, down. Kunskap räddar liv, så är det. Och ju mer vi kan lära oss om vad som egentligen händer i en krock, desto säkrare bilar kan vi bygga. Och fler liv kan räddas och skadorna minska. Inget är viktigare, tycker vi. Och det har vi alltid tyckt. Jag minns när jag började på Volvo 64. Alla var entusiastiska, för redan då visste vi att vi ledde utvecklingen. 59 blev trepunktsbältet standard i Volvo, och idag är ju alla bilar det. Så det finns allt lite Volvo i varje bil. Men helheten skiljer oss från de andra. Inte bara uppfinningarna, det är själva tänket hos alla anställda på Volvo. Säkerheten först, det sitter i ryggmärgen hos oss. Och i väggarna! Hallå Tålmannen, hur är det? Jämna blåger! Kunskapen går i arv på Volvo. Fast det unga gänget idag, de har ju en massa avancerad teknik till hjälp. Jag fick lära mig jobbet den hårda vägen, utan både bälte och airbag. Kan inte beskrivas, detta måste upplevas! Liseberg! Men nu har ju bilarna krockat fram i datorn först, så de är ju nästan klara innan vi får pröva. Och väst är la bra, men det är ju ingen spot längre. Tänk på att detta ska animeras. Kolla in mig. Demonstration. Ultrarapid! Ska ju se graciöst ut! En inverterad Matrix! Det ska se skönt ut! Man vill ju inte skrämma någon! Hallå? Är det du som är den nya Whiplash-tjejen Mary? Ja. Ja, det är jag som är Clara Bengtsson, skyddsombud för oss smärtforskare här på Volvo. Här är den! Hur går det där bak? Var det bra? De här gardinerna, är det Volvos uppfinningar? Jo men visst, och titta på de här små. Du, han var rätt så snabb, gamlingen. Ah. Såg du han stirra på den nya tjejen då? Ja men inte bryr hon sig om en sån gammal nickdocka. Välkomna till verkligheten. I såna här miljöer som utisarna hamnar i såna situationer som vi tränar hela dagen ute på Torslanda. Men tack vare vår forskning så klarar de sig mycket bättre. Och det är roligt! Hey man, look, it's our embassy! Yeah, cool! En underbar scen där visar precis hur det går till i att uppmärksam. Men vi på Volvo, vi har byggt in ett system. Vi har byggt in ett system på Volvo. Det är du nu igen. Nu har du tyst en jävla kockgubbe. Är du god eller? Glappkäft. Det viktigaste är ju förstås att man underviker olyckan. Det är det vi kallar för aktiv säkerhet. En säker bil måste alltid bete sig pålitligt. Alltid, alltid. Och inte överraska. Och det gäller i alla hastigheter. Så därför måste chassit matchas himla noggrant i en vristyrd kaross. Vår fina specialbakaxel har koll på läget så att du kan koppla av. Hjulen reagerar denna supereffektivt på underlaget och det gör åkandet säkert och gött. Det bästa vore om krockarna verkligen gick i slow motion. Men nu får elektroniken hjälpa till, för den är snabbare än tanken. Mjukisarnas alltså. På görhålla vägar hjälper vårt elektroniska antisladdsystem.
En massa sensorer känner hur bilen beter sig och bromsar ett eller flera hjul och fixar till det. Och stabilisera bilen innan du ens märkte något. Det är annars som en osynlig hand som håller bilen kvar på vägen. Passiv säkerhet är det skydd en Volvo-bil ger mjukisar som dig. Om det smäller. Demonstration! Om jag ramlar i golvet motsvarar det en krock i 7 km i timmen. Men om jag ramlar härifrån, då motsvarar det en krock i 15 km i timmen. Vilken headbang. 2,0 säkerhetsburen! Världens snyggaste Volvo! 70 års fastning samlat absorberar kraften smått! Klar, alarm! Tastron kollapsar, jättebra, riktiga bältet! Alla elektroniken spänner bältet, ja! Älskar er! Ja men, airbaget anpassas efter kraften i kroken! Bang! Krut! Geist! Bakifrån, lika säker, goa stolar, skydda nacken, vip! Valvo! Torslanda! Hisingen! Vi har en ny forskare på jobbet! Hon är expert på whiplash! Mary? Jo, jag valde ju whipsutbildningen för det kändes som något att satsa på för framtiden. Och krocka bakifrån. Och det? Jättebra val tycker jag. Åh, just nu skulle jag bara vilja resa långt bort. Vart då? Om du kunde välja? Design tror jag. Alltså utanför Volvo? Utanför Sverige? Ah, Paris. Demonstration! Ett hopp härifrån motsvarar en krock i cirka 210. Och vår turbo går ännu fortare. Nej, nej, jag hoppar inte. Ja, hur ska vi göra nu då? Ingen som helst aning faktiskt. Men du, ja. Jag vet att de ska sitta säkert i bilen. Barn är inte små versioner av vuxna. Titta på Ella här, 14 månader. Så stort huvudet är i förhållande till resten av kroppen. Under 3 års ålder kan huvudet faktiskt väga lika mycket som resten av kroppen. Och detta i kombination med en svag liten nacke är alldeles för riskabelt om barnen sitter framåtvänt i en bil. Det enda säkra alternativet är en bakåtvänd stol. Och när hon har vuxit ur stolen vid 3-4 års åldern åker hon säkert med en bälteskudde på det vanliga säkerhetsbältet. Volvo och jag, va? Vi har ju jobbat så länge med säkerhet nu så jag har ändå fått en känsla av att många tycker att man är rätt så tråkig liksom. Nej, det tycker inte jag. Man behöver inte vara tråkig bara för att man är klok. Jag tycker du är jätteklok. Ja, men du som är så ung och okrockad. Du tycker väl inte att jag är speciellt snygg sådär, eller? Nej, men tänk så många mjukisar som fortfarande mår bra tack vare alla smällar du har tagit. Jo. Du har verkligen offrat dig själv för dem. Och därför är du den godaste jag vet. Och Mary. Vill du åka på bröllopsresa med mig? Varför målar du mig? Ska jag göra avtryck i airbaggen? Clive, jag har inte gjort det här på riktigt tidigare. Det går säkert bra. Tack.